med Bruce Springsteen, i alla fall om man pratar scenstil när man giggar live. Ni vet, så här, uppmaxlande gitarr och allt det där. Han har också blivit jämförd med både Dylan som sagt och Bruce Springsteen rent musikaliskt. Nu för tiden så bryr sig inte Ulf Lundell så mycket om det där, men när han var yngre, så där 27-28 år, så gjorde han en sak som han fick ångra bittert. Han sålde nämligen sin trävita Telecaster, bara för att det var samma typ av gitarr som The Boss hade vid samma tidpunkt. Men oavsett vilken typ av gitarr han spelar på, så har han gett oss en enorm skivproduktion. Du säger att du aldrig tittar på dina plattor så här, men om man gör så här nu. Varsågod. Mm. Det är en här, det är inte klart än. Här är en hög till liksom. Det här har du gjort. Det ser väl ut som det var. En del. Det är samma man, 25 år senare. Den här tycker jag mycket om, alltså. Män utan kvinnor, fanzine tycker jag också är väldigt bra. Det finns ju de som har varit lite sparsammare med sina utgivningar, så är det ju. Det här har ju blivit kallad den sämsta platta som har gjorts. Utom hos studenterna på Oslo universitet, där den är en kultplatta. Du byter frosten i hjärnor, parkerna brinner som eld. Och himlen över Västerbron är gaslågblå nu kväll. Jag ser ut över stan, du är där någonstans. Ensam eller kanske i en annan mans famn. Vad fick dig då från början liksom att plocka upp en gitarr? Ja, det som fick mig att plocka upp en gitarr, det var Cliff Richard. Jag är ganska övertygad om. Men när jag var 6-7 år hörde jag Little Richard och Paul Anka och Elvis Presley första gången. Sen så hörde jag Cliff Richard i slutet av 50-talet. Och Shadows inte minst, va? Hans band. Och det var som fick mig att plocka upp en gitarr, eller tigga till mig en gitarr. Du tiggde till en av föräldrarna? Ja, jag fick min första gitarr när jag hade tragglat mig igenom en blockflöjtskola ett år. Så fick jag en Sunburst Levin skolgitarr. Så där. Gick i gitarrskolan och lärde mig ingenting. Det var min svåger som lärde mig spela ackord. Alltså när gitarr är inte mycket har man inte kan ackord faktiskt. Så är det ju. Men det lär de inte ut på musikskolor. Jag vet inte hur det är idag, men då var det inte då. Så. Men det är det man behöver för att kunna ha roligt med gitarr. Men vadå, satt du med klassisk gitarr? Så? Ja, det var ju så. Va? Det spelades spanska madrigaler och plockades. Och sen så var det avslutning på Björklunds paviljongen där det satt liksom 20 nervösa flickor och pojkar och plockade samma madrigal. Så. Det är säkert för jävligt. Och där har du suttit alltså, det är jävligt kul. Ja. Jag fick ingen förlösning vad det gäller gitarr förrän jag lärde mig 3 ackord. Kan man 3 ackord kan man ha kul som helst. Kom så åker vi upp i kakelstolet. Och sitter sönder målen. Jag sa! Jag sitter sönder målen. Sen dricker vi en flaska vin som säkert smakar tarantin. Men vad gör det oss? Vi åker ner igen och går en stund på jorden. Vi går en stund. Låtskrivande. Hur skriver du låtar? Finns det sen mallen att nu ska Ulf Lundell sätta sig och skriva låtar? Liksom? Ja, det kan man nog säga att det finns. Om man tittar på mina plattor ända från varje morgon så har... Så egentligen alla mina plattor... Alla mina plattor har en slags story.
Varje morgons story finns ju inte på platta riktigt eftersom den hackades upp och rensades ut. Men det har alltid varit... Alla låtar är någon slags kapitel i en film eller i en slags berättelse. Och det där har jag försökt komma bort ifrån, men det låter sig inte göras alltså, utan jag hamnar alltid i det här att låta börja relatera till varandra och så här. Och det är nog säkert så att det är ett sätt att komma åt låtskrivandet. Förstår du? Att bara skriva låtar strött här, strött här, strött där som inte har någon relation till varandra. Jag tror det är för odisciplinerat för mig. Du måste ha lite koncept. Ramen. Jag behöver någonstans något slags koncept. Va? Så ett koncept kan också vara en förbannelse. Eftersom det pockar på en handling som man kanske inte vill ha. Jag vet inte om det finns så många sådana faktiskt. Det fanns en engelsk platta som jag skrev ihop någon gång för 10 år sedan som hette Real Home for the Boys. Så det var verkligen ett koncept som bara handlade om... Det var en bar som hette Real Home for the Boys. Så det handlade bara om öden i folk som satt och hängde på den där barn eller krogen. Men det har jag aldrig förverkligats. Varför inte? Nej, jag vet inte. Du vet att det är... Då måste man lägga på om man ska förverkliga det. Om du är en svenskspråkig artist som jag är, då måste du övertyga. Du måste åtminstone ha någon eller ett par runt omkring som säger ja för fan, det gör vi liksom. Det är kul. Har du inte det så orkar du inte alltså. För att det är så, du vet hur det är. Har du en karriär bakom dig där du har skrivit ihop svenska plattor, bara svenskspråk. Om du då plötsligt vill göra en platta på engelska, då lyser varningslampor överallt. Va? Det är inte så konstigt. Du får nästan byta namn helst, va? Och gå under jorden och dyka upp någon annanstans. Varför säger Norrköping i en jävla stad? Jag har nog aldrig gått på stadens södra promenad. Jag går på promenad. Jag dansar fram i dag. Jag går på promenad och seglar fram på soligt tag. Bensinstationen, där han känns kast. Där kommer jag till halva chans. Där kör jag en glass och går på promenad. Och slikar på en stup. Jag går på promenaden och väntar på att det ska bli ut. Med låtskrivande, finns det något så här som du vill försöka förbättra? Liksom, som du tycker fan, jag är inte bra på det här? Ja, hela tiden. Alltid naturligtvis. Va? Svenskan är ett knöligt språk. Om du har hållit på med 25 år så är alla rim är gjorda liksom. Det kan man ju bli tokig på liksom. Att. Men det är också en uppgift liksom, att fortfarande få det se ledigt och elegant ut. Men Gud vet att det är ett korsordspillande liksom, att få ihop texter som fungerar bra och som flyter på det här språket. Men visst, det finns hur mycket som helst att förbättra. Tack och lov, ska jag väl säga. Va? Det är som Bob Dylan säger till exempel, att varje artist bör skriva några barnlåtar under sin karriär. Ja, det håller jag med om. Va? Sånt är intressant. Va? Du ska vara en nosa på allting. Om du är den artist som skriver dina egna låtar så är det nog, tycker jag, nödvändigt för din egna hälsan, om inte annat att vidga perspektivet, så man inte blir inlåst i en roll, va? För där gör man ingen nytta. När kommer Ulf Lundells barnskiva då? Ja, det har funnits planer på det förut, vet du. Fast koncept som heter Captain Brännäsla. När jag hade sådana barnlåtar på gång förut. Det är väldigt svårt att skriva barnlåtar, alltså. Oerhört svårt. En kan man göra, men en hel platta är svårare. Barn går i farstun. Barn går i dörr. Barn går försiktigt som du gjorde förr. Barn tar det varsamt. Barn tar med våld. Barn blinkar ögon och känner sånt. Barn tar det tusentals mil ifrån. Barn är det enda som finns. En sak som jag tänkte på är lite jag personligen. Att jag många gånger har varit så dålig på att ta till mig dig som artist. Där. Många gånger för att jag bara tror att jag har tänkt att nej, det där är för gubbet eller någonting. Och det är det där gör Dylan och Springsteen bättre.
på engelska liksom. Vad reagerar du på sånt? För det måste du kanske ha hört förut. Ja. Det... Jag kan inte reagera på det på något sätt. Alls egentligen, för att det... Så är det ju inte. Ändå. Det finns ingen som börjar med det här som inte lär sig det här av någon annan. Vad du än sysslar med. Men om du bara är en epigon och härmar på, så då är det inte så begåvat liksom. Du måste alltid hitta en egen väg. Och... förr eller senare. Annars är det ju misslyckat liksom. Då har man bara härmat, så det är inte vad det handlar om. Men det där är ganska vanligt, tror jag. Jag får brev då och då från människor som måste skriva till mig och berätta följande då, att de i flera år liksom har bara betraktat mig som just det där som du säger, och som fyllbult och skilsmässoprofet och allt vad det är. Och sen har de blivit ihop med någon, eller så har de, eller så är det yngre människor som har snappat åt sig någon obevakat ögonblick, snappat ut en lundellplatta ur farsans eller morsans skivsång, så de lyssnar på det. Och sen har det bara lyssnats på, va? Då har det precis öppnats en dörr där. Då måste de skriva och berätta det för mig ungefär som de måste be om ursäkt för alla de här åren. De tyckte allt det här. Det är jättevackert alltså. Så från det jag ser ett omslag med Cliff Richard på en EP när jag är 9 år. Så börjar jag liksom, i det här lilla gröna EP-omslaget där han står i sin rosa kavaj, sina svarta byxor, sin svarta skjorta, sin rosa slips. Han ser så jävla häftig ut i mina ögon. Från det föds ju alltså drömmen om att få kliva in i det här omslaget och tillhöra den världen. Att öppna upp en parallellvärld till den här. Att få kliva från den här världen in i den världen och vistas där istället. Det klivet tog det väldigt lång tid att ta. Och jag är inte så säker på att jag skulle rekommendera folk att ta det klivet. För att det är väldigt lockande. Det är en lockande värld. Va? Så är det ju fortfarande idag, men... Det är inte så alldeles lätt att leva i den där andra världen in i det där skivomslaget. Men du har åtminstone inte rosa kläder på dig. Nej, men det skulle jag även i och för sig kunna tänka mig ha för som en eloge till Dear Old Cliff. Men jag har aldrig alltså ångrat